Skadeläget i truppen en dryg vecka före VM. Om vi börjar med backsidan, hur ser du på den? Ja, idag har vi ju faktiskt våra backar som tränar fullt ut. Det är ju inte, och det är ju roligt att vi har Amanda Ilse som spelar bra fotboll och kom in i andra halvlek och spelar bra minuter. Så hon är ju frisk och de andra två, de är friska idag. Nu ska vi pusha på dem och se att de förblir friska. Inte orolig för Emma Berglund alltså? Ja, de har gjort massa tester idag. Eller ja, idag var det väl. Och där svarar hon gott. Nu ska hon ut på fotbollsplan och kunna svara på den träningen. Så att, det hoppas vi att det ska bli bra. Ändå väljer du att kalla in en ersättare från Sverige. Marina Pettersson. Nu står det till Engström. Varför? För ta det säkra för det osäkra. Vi har haft på de två andra mittbackarna, Rolin och på Berglund, haft lite småskavanker som man alltid, eller de kommer med småskavanker, de har en historia på våren. Och för att vara på den säkra sidan, nu kör vi på de här. Skulle något hända, då har vi redan en mittback här som vi bara kan plocka in. Förhoppningsvis så behöver vi inte göra det, utan allt är klappat och klart. Men det är att vara förberedd. Och du vill ha en renodlad mittback som du kastar in då? Ja, eftersom det, ja precis. Eftersom Marina är ju en tuffing. Och de som är har lite små skavanker, det är just två mittbackar, så då gör vi den förändringen i så fall. Mm. Kan du berätta om tystnaden i halvtid mot Holland? Jag tyckte det lät intressant. Hur man ska ta sig an den tystnaden? Vi hade ju taktiska saker. Någon sak i anfallsspelet och försvarsspelet så blir det tyst. Och i vanliga fall så brukar man ösa på sig, men det var tyst. Jag tog den tystnaden så att vi kan använda den till massa energi. Och så att i bästa världar så har vi inte släppt in det där målet. Men nu gör vi det, men det innebär inte att vi är vårt misstag. Det var ett misstag, men vi är inte sämre fotbollsspelande lag för det. Så nu kan vi bestämma om det här som ni känner precis just nu är någonting som ni är angelägna. Massa energi, hur ni kan sprida den, ta chansen. För nu har vi 45 minuter kvar. Så lite utav att förändra rädslan till mod. Individuellt kan jag känna rädsla, men tillsammans kan vi visa mod. Det var hela min grej. Och jag kände själv det här att knyta näven i fickan och vi ger oss aldrig. Det präglar det här gänget alltså? Jag hoppas att det kommer göra det, för hela vägen fram tills nu har ju varit lite bucklig fram och tillbaka, upp och ner så. Och det kanske ska vara så hela vägen till VM-finalen. Och då gäller det att förhålla sig till det och känna att vi bara gör. Och det var min tanke i halvlek. Vi bara gör.